Hej, välkommen till Psykosyntesforum. Jag heter Lars Gimstedt och jag arbetar här som coach och som terapeut. Vi erbjuder många olika tjänster på vår hemsida psykosyntesforum.se där det också finns en webbshop med många produkter för självhjälp och personligt växande som e-böcker, e-kurser, meditationer och visualiseringar. I det här videoklippet ska jag tala om kognitiv skriptterapi, KST, som är ett samlingsbegrepp för många av de metoder jag använder både i coachning och i terapi. KST är besläktat med KBT, kognitiv beteendeterapi, men har mer fokus på undermedvetna, reflexmässiga programmeringar. Det mesta vi gör sker via automatiska undermedvetna skript där vi reflexmässigt agerar eller kommunicerar. Bilkörning till exempel sker i stort sett undermedvetet för den som kört bil under många år, vilket är bra. Det vore enormt energikrävande annars. Men ibland kan ett undermedvetet automatiskt beteendemönster ha negativa konsekvenser. I milda fall kan det vara att reagera med överdriven ilska, oro, stress eller någon annan negativ känsla. I svårare fall kan det leda till fobier, posttraumatisk stress, tvångsbeteenden eller tvångstankar. En modell för inre skript som jag i vissa fall använder kallar jag reaktionsspiralen. Beroende på vilket problem det handlar om kan den också kallas ångestspiralen, blockeringsspiralen, talblockeringsspiralen och så vidare. Alla de här har dock ett gemensamt grundläggande mönster. Det undermedvetna skriptet aktiveras av en yttre eller inre trigger. Något som undermedvetet upplevs som ett hot inom citationstecken. Det här aktiverar i sin tur först kroppen innan den medvetna delen av psyket ens har börjat bli aktivt. Den här kroppsliga reaktionen kallas en somatisk markör. Hjärnan tolkar sedan inte verkligheten i sig utan tolkar undermedvetet de somatiska markörerna. Den här tolkningen kan ibland bli en övertolkning eller i grava fall en total feltolkning. Och det här sätter sedan igång ett reflexmässigt automatiskt agerande där man reagerar undermedvetet för att undvika hotet. På stenåldern, när människan ofta utsattes för dödliga hot från fiender eller från naturen, hade reaktionsspiralen ett överlevnadsvärde. Men idag, i vårt trygga samhälle, kan det här urgamla reaktionsmönstret ibland ställa till med problem och man kan hamna i en ond cirkel som till slut kan utvecklas till tvångsmässiga negativa beteenden. Läs mer om reaktionsspiralen på sidan om e-kursen Bryt blockeringen, där det också finns en video om blockeringsspiralen. Vi påverkas i vårt sätt att reagera på det som händer genom att inre minnesbilder aktiveras, oftast undermedvetet. Våra inre bilder är inte objektiva foton, utan har både visuellt och audiellt innehåll. Känslor, kroppsupplevelser, tolkningar, vilken mening vi lagt till det som hände, övertygelser och så vidare och så vidare. Vår självbild byggs i stora delar upp av inre bilder, både minnen där vi själva ingår och skapade bilder av framtiden. Har vi undermedvetet färgat bilderna negativt och dessutom lagt dem i förgrunden, kommer det att skapa en negativ självbild. Även om minnesbilderna innehåller kunskap och erfarenheter, så kommer det sätt vi färgat och värderat bilderna att påverka vår självkänsla och därmed kommer de att styra vårt reaktionsmönster i olika situationer.
Via KST kan du lära dig att använda konkreta verktyg med vilka du kan förändra dina inre bilder till storlek, position, till stillbilder eller till rörliga bilder, ändra den inneboende meningen, lägga dem på avstånd eller alldeles nära och på så sätt påverka deras undermedvetna effekt. Genom att göra det här kan du förändra både din självbild och dina reaktionsmönster. Det undermedvetna påverkas starkare när man befinner sig i ett inre tillstånd av djup avslappning. Och många övningar i KST bygger på det här, förstås varvat med mer kognitiva delar, där man i samtal skapar en förståelse om processerna. För att ytterligare förstärka avslappningen används ofta självhypnos i KST. Djup avslappning kan också förstärkas med hjälp av ett subliminalt bakgrundsljud som aktiverar hjärnans grundfrekvenser på specifika sätt beroende på vilken svävningsfrekvens som används. Om du använder hörlurar just nu kan du kanske höra ett sådant ljud i bakgrunden. Tekniken kallas binaural hjärnvågsstimulering eller binaural brainwave entrainment på engelska, med förkortningen BWE. Olika frekvenser påverkar hjärnan så att den hamnar i olika tillstånd, allt från att vara alert och kreativ till att vara djupt avslappnad och mottaglig. Många av Psykosyntesforums produkter för självhjälp och personlig utveckling innehåller hjärnvågsstimulering. Läs mer om hjärnvågsstimulering genom att klicka på några av BWE-länkarna på den här sidan eller hitta sidan om hjärnvågsstimulering på sajtkartan. På sidan om kognitiv skriptterapi och i webbshoppen finns ett antal ljudfiler och e-kurser som bygger på KST. Här kommer först tre sidor om inspelade KST-skript som du kan lägga in i din MP3-spelare eller i din smartphone. Meditationsövningen Källan. Hitta din källa för inre resurser. Det engelska ordet för resurs är resource, det vill säga re och source, att gå tillbaks till källan. Övningen hjälper dig att använda dina chakran, kroppens olika energicentra, för att hitta din djupaste källa. Källan för resurser du har, men hittills kanske inte alltid haft tillgång till. Använd gärna den här övningen i en regelbunden meditationsstund. Självhypnos. I den här kortkursen i självhypnos lär du dig effektiv avslappning och hur du sen, genom att använda alla sinnen på ett specifikt sätt, snabbt själv kan försätta dig i ett tillstånd av djup hypnos. Din förmåga att försätta dig i hypnotisk trans kommer att öka för varje gång du lyssnar till den. Självhypnossessionen innehåller ett antal allmänt hållna hypnotiska induktioner om önskade positiva förändringar som du före sessionen har definierat för dig själv. Den här ljudfilen liknar PsykoSync. Det är en produkt som kan tas fram efter beställning. PsykoSync är en skräddarsydd självhypnossession med hypnotiska induktioner som du själv har utformat och som också kan förses med BWE, bakgrundsljud med hjärnvågsstimulering. Visualiseringsövningen övertygelsestädning. Det här skriptet använder dina inre bilder av dig själv och i dem både de så kallade modaliteterna, det vill säga den visuella, den audiella och den kinestetiska eller kroppsliga kanalen,
och de så kallade submodaliteterna, de specifika egenskaperna hos bilderna i var och en av de här kanalerna. Via en speciell visualiseringsteknik kan egenskaperna hos de här inre bilderna förändras så att gamla negativa övertygelser om dig själv kan elimineras och positiva kan förstärkas. Här kommer nu 12 bilder med olika e-kurser som bygger på kognitiv skriptterapi, KST. E-kurserna görs online, uppkopplad på webben. De är utformade med en kombination av text, bild och ljudfiler. Många av kurserna innehåller också nedladdningsbara e-böcker. E-kursen AOM-andningen. Lär dig att hitta din naturliga andning för att hitta ditt inre lugn. Den här e-kursen leder dig genom en process för kroppskännedom och för träning i en specifik psykomotorisk andningsteknik. Kursen innehåller en e-bok på 8 sidor och en nedladdningsbar ljudfil på 15 minuter. Om du registrerar dig för nyhetsbrev får du den här kursen gratis. I vissa situationer och eller med vissa människor kan det hända att vi blir ställda, svarslösa, oförmögna att bemöta det som händer på ett bra sätt. Tillståndet man då hamnar i kan domineras av en stark känsla, där man reagerar på det som händer med att känna sig kränkt, kritiserad, överrumplad, upprörd, rädd eller någon annan sån negativ känsla. När man befinner sig i ett sånt här tillstånd brukar man vanligen reagera istället för att tänka efter och agera. Det här kan ske nästan automatiskt, vilket innebär att ens handlingsfrihet har begränsats till ett alternativ, ens betingade reaktionsmönster. I kursen Bryt blockeringen får du lära dig att programmera om ditt undermedvetna så att du istället agerar på ett konstruktivt sätt varje gång du hamnar i en situation som idag gör dig blockerad. Dyslexi orsakas i många fall av att man på något sätt, någon gång under uppväxten, lärt sig att använda sitt visuella minne på ett felaktigt sätt. Med minikursen Du kan stava kan du lära dig att programmera om din undermedvetna visuella minnesaccess så att du efter ett tag alltid ser inom dig hur ett ord ska stavas. Många har svårt att ge kritik. Det gör att de drar sig för att framföra sin kritik och istället går de och retar sig. Till slut kan de inte hålla sig och framför då sin kritik på ett aggressivt, upprört eller obalanserat sätt. Har de dessutom kanske missuppfattat något av det du sagt eller gjort, kan kritiken kännas orättvis, överdriven eller till och med helt obegriplig. Ibland kan den vara inlindad, där den som kritiserar verkar vänlig, men det finns en nedvärderande underton. Kritik av den här typen kan få vem som helst att hamna i försvarsställning eller att man känner sig kränkt. Man blir inte sällan känslomässigt blockerad och reagerar instinktivt med att bli stum och verka skyldig eller att omedelbart gå till motangrepp och skapa en konflikt. E-kursen Hantera kritik är en påbyggnadskurs till e-kursen Bryt blockeringen och innebär att man lär sig
bemöta kritik på ett konstruktivt sätt. I kursen får man också lära sig att ge kritik på ett bra sätt. E-kursen omprogrammera din allergi. Allergi har fysiologiska orsaker, men kan genom betingning också utlösas av mer psykologiska orsaker. Ibland kan den psykologiska betingningen ha blivit den enda kvarvarande orsaken, och allergin kan då elimineras med en inre omprogrammering. E-kursen omprogrammera din stamning. Stamning har både fysiologiska och psykologiska orsaker. Läs mer om det på sidan om stamning, där också finns en särskild video om Psykosyntesforums behandlingsprogram för stammare och om e-kursen. Genom att omprogrammera ett antal olika undermedvetna psykologiska skript kan du lära dig att hitta din förmåga att tala flytande i fler och fler situationer. Omprogrammera relationen. Den här e-kursen är till för alla som vill utveckla relationen med sin partner. Där relationen knakar kan kursen kanske rädda den från att kollapsa helt. Där relationen är okej kan kursen utveckla och stärka den ytterligare. Där relationen redan känns bra kan kursen ge er verktyg att fördjupa den. Kursen är uppbyggd som ett ramverk med 10 olika avsnitt. I flera av de här kommer man att länkas vidare till kursavsnitt som egentligen är egna e-kurser och som går att köpa separat. Läs mer om e-kursen Omprogrammera relationen på produktsidan. E-kursen Släpp känslan. Du får i den här e-kursen lära dig att använda enkla men djupgående meditativa tekniker från KST för att kunna släppa negativa och kroniska känslor. Sådana som egentligen inte har med den pågående verkligheten att göra, utan som bara begränsar och förlamar dig och som kostar kraft och energi helt i onödan. E-kursen Stötta din inre läkekraft. Genom en speciell visualiseringsmetod kommer du i den här e-kursen att lära dig att använda ditt undermedvetnas och din kropps dolda kunskaper för att aktivera kroppens förmåga att läka sig själv. Kursen innehåller både text och ljudfiler, varav en självhypnossession på 30 minuter. E-kursen Tankeramar. Vi är oftast inte medvetna om våra tankemönster. Tankarna bara finns där och vi reflekterar sällan över hur de påverkar oss, känslomässigt och fysiologiskt. Men genom att bli medveten om de tankemönster du har kan du förändra dem. Det här kan vara särskilt bra när det gäller tankar runt problem som du har haft under lång tid och som kanske tyngt dig och tagit din tid och energi. Om du registrerar dig för Psykosyntesforums nyhetsbrev kan du få den här e-kursen gratis. E-kursen Ätskript. Vårt ätbeteende påverkas inte särskilt mycket av kunskap eller av att banta då och då, utan viktnedgångar följs ofta av lika stora, ibland till och med större, viktuppgångar. Det som påverkar ätbeteendet är ofta undermedvetna psykologiska skript
som om de medvetandegörs kan förändras. Jag har mött många fall där det räckt och ytterligare arbete med att nå sin idealvikt har inte behövts. Om du registrerar dig för Psykosyntesforums nyhetsbrev kan du få den här e-kursen gratis. Det här var ett urval av de produkter för självhjälp och personlig utveckling som finns här på Psykosyntesforum. De produkter som valts ut i den här presentationen är de som bygger på kognitiv skriptterapi, KST. Titta på våra andra produkter också genom att klicka på produktträdet längst ner på sidan. Eller genom att gå till webbshoppen. I webbshoppen och också på andra ställen på Psykosyntesforums hemsida finns länkar till produktsidorna och de innehåller fullständig information om varje produkt. Om du registrerar dig för nyhetsbrev kommer du att få produkter till ett värde av drygt 600 kronor och framförallt du får fortlöpande information om alla våra produkter, både de som finns och de som kommer till. Om du tittar på det här videoklippet via YouTube, gå till psykosyntesforum.se genom att klicka på länken här nedanför för att läsa mer om KST och om alla våra olika produkter för självhjälp och personlig utveckling. Om du har några frågor, tveka inte att e-posta oss.